Hej! Dagens Nyheter har idag en artikel som heter “Romsk förening fick 40 miljoner i bidrag. Stora brister i bokföringen”. Och jag tänkte vi skulle läsa lite ur den artikeln. Det här är ett känsligt område som det kan vara farligt att, att tassa omkring i för att vi har en svensk lagstiftning som är till för att kväsa befolkningen som inte vill att man ska kunna prata om sådana här saker. Så vi håller oss lite försiktigt men vi försöker ändå diskutera det här. Och jag börjar citera ifrån ingressen. Stora allvarliga brister har upptäckts hos en romsk förening som fått nära 40 miljoner kronor från Myndigheten för ungdoms och eh, civilsamhällesfrågor. Det visar dokument DN tagit del av. Projekt för att stödja barn och unga har avbrutits med omedelbar verkan och myndigheten utesluter inte att en polisanmälan kan göras. Eh, så inleds den här eh, artikeln och eh, jag kommer plocka små jag ska inte säga brottstycken. Jag tror man ska akta sig för att använda sån, den typen av ord när man pratar om romska föreningar. Men jag ska plocka små delar av artikeln och läsa upp. Och Vi börjar så här: Romska ungdomsförbundet med bas i Malmö har länge varit en av landets mest framträdande organisationer för att stötta romska barn och ungdomar. Vi hoppar fram lite grann. Föreningen har mottagit stora stöd från svenska myndigheter. En av de största bidragsgivarna i Myndigheten för Ungdoms och Civilsamhällesfrågor, MUCF. Jag vet inte om de har något, det ska uttalas MUCF eller MUSF eller någonting men MUCF är väl rimliga tänker jag. Det där står inte i texten, där det där var min lilla, eh, mitt lilla sidospår. Eh, vi fortsätter. Eh, som sedan 2011 betalat ut knappt 40 miljoner kronor i organisationsbidrag eh, och för olika projekt såsom romska hälsoinspiratörer och demokratiambassadörer. Mm. Så har det alltså varit. Men, vi fortsätter med DN här lite längre fram. I höstas började MUCF granska Romska ungdomsförbundet och hittade bland annat oanmälda jävsförhållanden. Dessutom går det inte att avgöra om pengarna används i rätt syfte. Ett flertal uh, verifikationer Rör hotellbesök, biobesök, restaurangbesök, McDonaldsbesök, bilhyror med mera. Skriver man då från MUCF. Eh, eh, och även Romska Kulturcentret i Malmö undersöks nu. Mm. Det vi har är alltså en romsk förening som har dragit in en väldig massa stålar ifrån staten, från dig som skattebetalare. Och sen då använt till lite av varje Uh, jag vet inte. Jag ska väl inte gå in på MUCFs syn på McDonalds i och med att de inte räknar det som ett restaurangbesök utan som något separat. Men, men um, ja, det kanske man får väl se McDonalds som skräpmat istället då för restaurang. Uh, men Pengar har putsats ut lite här och var i den här föreningen och, och det är lite oklart varför. Varför behövde man käka på McDonalds? Varför behövde man hyra bilar? Varför behövde man bo på hotell? Varför behövde man gå på bio? Är det någonting som har med demokratin eller hälsa att göra? Eller någonting annat? Är det extra viktigt att man skickar iväg en massa romska ungdomar? Sen det här med jäv, det handlar ju naturligtvis om att man då har anställt eh, bröder och systrar och kusiner. Nu brukar alla romer kalla alla romer för kusiner men... Men eh, rena släktskapsförhållanden, att man har anställt nära och kära så att säga och sen lite oklart vad de har gjort. Kanske har de bara varit med och fått ta del av de här pengarna snarare än att eh, eh, ha gjort någonting då som de ska göra för de här pengarna. Vi läser vidare. Granskningen väntas vara klar inom kort. Redan nu står det dock klart att man hittat stora allvarliga brister. Däribland i bokföring och redovisning av antal medlemmar. Kan det vara så att man har gjort en SSU-variant? Att man har angett mycket fler medlemmar än vad man har och på så sätt kunna få in mer stålar ifrån dig som skattebetalare? Det är oklart. Det, det vet man inte. Uh, vi hoppar fram en bit igen. MUCF skriver till Revisorsinspektionen. Citat. I de omfattande stickprov som gjorts i granskningsunderlaget har KPMG funnit brister i mer än 50%. I många fall saknas helt underlag för uh, utförda transaktioner. Vi hoppar fram ytterligare en liten bit här. Det uh, det sista jag ska citera. Uh, Rosana Millon är nuvarande ordförande för Romska ungdomsförbundet. Och DN har då pratat med henne och det här säger hon till DN. Som rom är man alltid utsatt och aldrig betrodd. Det är där allting sitter. Alla papper eh, har vi under kontroll. Allting finns dokumenterat. Det finns inga konstigheter någonstans! Säger då Rosanna Millon till DN. Och det är där vi står. Och om det här skulle jag vilja säga Alltså man, man skulle kunna formulera det så här att... Om man ska dra paralleller till... Nej. Um, det finns ju... Nej. Om... Nej. Nej vi har en knepig lagstiftning kring det här. Det här ska man ju helst inte prata speciellt mycket om. Men jag tycker Rossana Millons uttalande är ganska intressant. Jag menar, här har vi nu då. Staten har gjort... Um, Ganska noggranna undersökningar, man är fortfarande inte klara men det pågår undersökningar. Och eh, Millons svar på det hela är då att eh, det har... Eh, det är helt enkelt staten som går emot de här stackars romerna. För staten tycker inte om romer. Som rom är man alltid utsatt och aldrig betrodd. Säger alltså ordföranden för föreningen som har fått 40 miljoner kronor från skattemedel från bara MUCF. Sen finns det ju andra, Allmänna Arvsfonden och liknande som också delar ut pengar till den här typen av föreningar. Jag kommer att tänka på en bok som jag har läst som heter Romer i Sverige av karl olof Arnstberg. Och jag tänkte citera lite grann ur den här boken som jag tycker passar in just här. Uh, eller passar det Nej, Det kanske inte alls passar in! Det har ingenting med saken att göra kanske. Vi läser lite ur boken bara helt på måfå. Vi ska inte söka mönster! För att mönster får man inte prata om riktigt va. Utan vi ska bara läsa några rader ur den här boken. Romska föreningar i Sverige uh, föds och dör, splittras och slås samman. Så länge de uh, är i livet försörjs de med statliga och kommunala bidrag. Ingen rom har någonsin betalat en endaste krona i medlemsavgift till dessa på pappret fungerande organisationer. Och när bidragen sinar läggs de ner. Eh, ofta för att återuppstå under nytt namn eh, och med till bidragssituationen anpassat program. Eh, ingen eller dålig redovisning är standard. Bidragsbeviljande myndigheter inom exempelvis Arvsfonden 1997 till 2008 beviljades 29 projekt med totalt 15 miljoner. Eller inom statliga eller kommunala organ är medvetna om problemen. Men orkar inte göra sak av eländet. Man ska vara snäll mot romer. Och uttrycker man misstänksamhet brister man i politisk korrekthet och riskerar att hängas ut som rasist. Intressant bok finns att köpa på Debattförlaget.se. Jag vet inte varför jag läste upp det här. Jag kom bara att tänka på det när jag, när jag hörde Rosana Millons uttalande. Det vi kan göra. Uh, när vi diskuterar sådana här saker, det är ju naturligtvis att lägga locket på. Det är, det är det man vill att vi ska göra. Man ska inte se några mönster. Vi ska inte se att det här har hänt förut. Liknande saker har inträffat. Liknande saker kanske kommer inträffa. Kanske borde man försöka ana det här mönstret för att på så sätt se till att det inte inträffar igen. Uh, och det är naturligtvis så vi väljer att göra och så jag väljer att göra. Vi har den här Hets som ju är till för att uh, se till att vi inte kan diskutera de här frågorna. Att vi inte SKA diskutera de här frågorna. Utan att vi ska luta oss tillbaka i lugn och ro och titta på när sådana här saker händer och inte alls se något mönster utan det är en slump. Ett att mönster må hända. Men en slump bara att det händer gång på gång på gång på gång. Och eh, när det väl händer, då ska vi tänka som eh, Millon vill här, att eh, det här är ju ett utslag för statens rasism mot romerna. Man delar ut 40 miljoner kronor för att lura dem. Och sen börjar man säga att ni har inte använt pengarna rätt. Och så vill man då ha tillbaks en bråkdel av det. Nu har man bara forskat eller undersökt några år, några få år av den här verksamheten. Så alla 40 miljoner kronor är inte ens inblandade i de här funderingarna, utan några miljoner. Med det så tänkte jag avsluta det här lilla pratet. För att det här är ett ämne som inte låter sig talas om. Människor får tänka själva. Man kan söka på internet. Har det hänt något liknande förut? Eller har det inte hänt något liknande förut? Inte för att man ska ana ett mönster eller tänka att så här brukar det gå till. Utan för att helt enkelt tänka hur brukar det sen gå när det har forskats i det. Och som sagt den här boken är väldigt intressant att läsa i sammanhanget. Jag hoppas att du fortsätter studera, forska, undersöka saker och ting. Och att den här filmen på så sätt har varit en liten ledsagare på vägen. Vill du så får du jättegärna stödja mig, det gör du genom Swish, numret som står i bild. Eller så följer du mig på Substack där man kan välja att gratis prenumerera. då får man relativt mycket innehåll, man får tips om när det kommer nya filmer, man får bra artiklar. Eller så blir man månadsgivare, då stödjer man mig och hjälper mig och ser till att det kan fortsätta komma filmer av olika slag och att det kan fortsätta komma texter och sådär. Och jag kan fortsätta arbeta och även överleva. Och följ med på sociala medier här och var så ser du vad jag delar och sprider. Med det så tackar jag så mycket för att du har tittat och önskar dig en fortsatt fantastiskt underbar dag.